dirt här. Dirt. I det här huset. Va? Va? I det här huset. För det är dirt där, men det var på natten när det höll på att komma zombies och såna in. Så plankorna föll ner och gick sönder. Men jag har satt, det ska inga vara plankor där, det ska vara klockan. Ja, men filmen är fin. Vad, jag håller på. Vad filmar du nu? Ja. Ja, men jag har ja. Nå jo. Men nu ska vi börja bygga lite här då. Vad ska jag bygga? Bobbes bygga bygger. Men jag går hit bort och gör någonting. Jag gör ett hus här borta bara för skojs skull. K. Säg inte så där för då tror jag att du är BÖG. Det är samma. Nej, men alla tror det på riktigt. Det betyder ju så. Om du inte visste. Nej. Om du inte visste det din lilla nom när jag ska. Ja, men nu aj, slut slå mig. Jag har gjort det. Nej, inte alls. Du har kanske slut på mat. Nej, det har jag inte. Och jag såg att han slog till och med så. I can move like passion. Nu gör vi lite reklam. Nej, jag ska. Amen. What the hell? Jag hittade ett rosa får. Får. Bara nej, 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 nej. Har du sagt det? Nej. Have you sagt det? Det var bra att du sa det. Jag var först. Bara för att jag tänker skjuta ägg på dig. Ja, nu ska jag kolla hur man... Var trycker man för att pausa på Bandicam? Jag vet inte jag. Jag tror det är för 8. You wanna know how to make passion smile? Gonna have to see it. Nej, men jag behöver mer kabel, hörni. Har ni någon? Hej, mina fina hus! Alltså, gör seriösa hus, okej? Okay? Men jag gillar de här husen. Nej, men på riktigt nu. Vadå? Alltså... Kan jag bygga sådana hus? Nej. Vad taskigt! Jag vet, jag är taskigt. Oh, en grotta. Det är påskarande! Som ni vet är ni den mobbare. Vad, är jag mobbare? Okej, okay, mobb. Ja, det är det nu. Mobb. Vi tänker gå och slå dig. What's this for thing? Du vet inte vad jag är egentligen. Nej, vänta, du var ju Ian. It's very funny! Ja. Du spämmar hela dagen igår. What's this whole thing? It's very funny! Va? Får jag titta på den just nu? Nej. Alltså, vad håller ni på med? What's this whole thing? Alltså, igår gjorde vi en film i skolan. Vi la ut den på YouTube och den handlar om droger. Okay. Axel, jag och vad heter han nu då? Tanne. Malte. Ja, Malte. Jag är drogaren, Axel på han här ledaren och Malte är polis. Ska man söka på YouTube? Vad ska man Peak söka? Pack Studios. Tack, studios. Ja, jag gör det när jag filmar färdigt.
Pickpack Studio. Nu kommer de få se er. Pickpack Studio. Vad tänker du titta på det just nu? Nej, men de hör ju att de ska söka på Pickpack Studios. Ja, men sök på Pickpack Studios så kanske du hittar några riktigt bra grejer där. Ja. Aj. Den handlar om varför man inte ska droga. Därför det är farligt. Och det är inte... Nej, för då blir man nedslagen av polisen. Okej. <Okay. laughs> När jag blir nedslagen... Då jag bara, no daddy, no! No daddy. Ja, jag vet. Du bara, no daddy, no! Hej, mitt hus. Och då var det fel? Nej. Du kan få 9 kabbel. Jag vill ha! Jag kan hugga kabbel. Så... Men jag har det. Nej, det har du inte. Och du ska betala mig 3 diamonds. Hej! Per sten. Nej. Hugga sten. Hugga kol. Nu sten. Nej! Och nu är diamond. Scheisse, Bill. Och nu är iron. Och nu är guld. Och nu är en creeper. Godis. Jag har godis. Godis. Ugglig. En zombie här. Zombie. Hur länge ska jag... Oh man. Zombie, oh man. So we are back in house. Ja. Camping with our gun. Alltså man hör det knappt igen. Han frågar hur länge du ska filma. Ja. Åtta minuter kanske. Åtta minuter? Ska du ha spö? Söpa gubbe. Det var jävligt. Hej! Tack. Jag vill ha tillbaka till sand, tack. No! Hoppa efter. No, daddy! What's this for thing? It's very funny. It's very funny. Jag ser någonting brinna. Försök att göra likadant som du gjorde i filmen. Ja. Försök att göra likadant. Alltså, så det låter likadant. Jag kan inte. Ja. Det är omöjligt att göra sådana professionella fraser. Det är som man ska kunna säga. Det är slut på chips! Jag har fullt där 2 chips på chips. Här. It's very funny. I'm a bad boy. I'm a bad boy. bad boy. You can tell me I'm a bad boy. What we gonna do, summer come for you, bad boys. Bad girls. I think you got this up. You're a bad boy. You're a very bad boy. Very. Bad boy. You can tell me bad boy. You can tell me bad boy. Nu tänker jag gömma min sandbit. Usch, jag hör spindlar. Nej, spring igen! Ta självmord! Jag vet! Undrar vad det blir för månen nu. Jag har knappt det. Take trip back. Åh, det blir riktiga månen. Det blir riktiga. It's awesome. Awesome. Och nu kommer plötsligt en måne som inte syns. Det är bara en plupp. Åh, jäklar, vad nice. Gud, ska jag komma upp som måne? Ja, ska vi göra ett sånt? Nej, det är ju jorden. Nej, en sån här. Hörrni, titta, det är så...
Kom upp med sånt där.